För vårt damlag så har försäsongen sett ut på det viset att vi har varit på skott och så sprungit hela sommaren i stort sett med lite uppehåll där de har kört egen träning. Och sen så har vi kört en gång i hallen också på början efter sommaren precis. Så där har tjejerna kört på rätt så bra. Resan till Danmark har inneburit att alla tjejerna har fått komma tillsammans och det är viktigt att sätta ihop laget. Vi är ett väldigt ungt lag. Vi har både juniorer och A-lagsspelare med här och vi liksom kör ihop bägge lagen här. Och så en bra träning, en bra tränare och så de verkligen har fått köra på tufft här i 3 dagar. I år så spelar vi 2 serier, 1 med juniorlaget och för våra damlag då, som har tagit klivet upp i division 2, vilket de gjorde efter att vinna division 3 förra året, vilket var en fantastisk prestation. Division 2 kommer bli ett tufft år för tjejerna, men vi kommer att kämpa hårt och försöka ta så mycket poäng som möjligt. Chansen är att vi ska kunna ha en chans att hänga kvar, det är väl vår målsättning, skulle jag tro.